ett Deacon. Vi har 11 ekipage samlade bakom bilen. De har nu cirka 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet. De är iväg i den fjärde V5-avdelningen. Snabb ut 3 mil Siena. Invändigt 2 Charlie Palema. 2 Charlie Palema håller ledningen. Här kommer nummer 5 Proud Victory Rose. Då är det galopp för det var nummer 3 Deppa, nummer 4 Depardieu som var på väg mot ledningen och galopperade i ledningen. Allt jämt nummer 3 Mil Siena. Diskvalificerad nummer 5 Proud Victory Rose, Kenneth Haugstad. 3 Mil Siena har öppnat första 500 metrarna på 1.13. Framåt via spåren 8 Empty Follow Me som nu tar över. Först i andra spår 10 och Bello Aupua har bakom sig som 2 i andra spår nummer 11 Alibaba J. Sedan har vi tredje utvändigt för 9 Cesar Bore. Som 4 på innen följer 6 Rubinstein, sist på innerspår 12 Maida Legend. Det är nummer 8 Empty Follow Me som leder upp till 1000 meters passeringen. Där bakom följer nummer 3 Mil Siena. Varvet gick på 13,6. 8 MT Follow Me in i slutsvängen har nu 500 meter kvar. Följde rygget av nummer 3 Mil Siena. Först i andra spår 10 Bello Aupua, men det är 8 MT Follow Me som leder vid upploppets början. Attack i tredje kommer från 11 Alibaba J. 8 MT Follow Me leder. Här försöker 11 Alibaba J tredje spår. 8 MT Follow Me med grepp här kort för mål. Flemming Jensen 8 MT Follow Me. Resultat lopp 7, V5-4 Elitfönsterloppet. Här segrade nummer 8 MT Follow Me, Flemming Jensen före 11 Alibaba G, Charles de Giorgio och 3 blev 10 Obello Aupua, Johnny Takter. Ordningsföljd 8, 11, 10. Segrande MT Follow Me är uppfödd av Mr. Trotting AB Strängnäs, ägd av Lind Consulting i Västerås AB, tränad och körd av Flemming Jensen. Och vi hälsar hela kretsen kring MT Follow Me. Välkomna fram till prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Flemming Jensen vinner Elitfönsters lopp och ska få en hel väska full med goda grejer. En handduk och sånt där. Gratulerar. Ja, tack. Hur stor koll hade du på Björn Goop och Kenneth Haugstad som körde de
två största motbuden i loppet? Nej, jag kan säga i alla fall Björn, han fick galopp och ja, så är det svårt att komma tillbaka på 1600 meter i alla fall. Spår 8 över 640 meter är inte speciellt bra. Hur tyckte du det löste sig? Jamen, det löste sig egentligen. Jag chansade lite grann och kört med och fick ju anden udvändig. Det blev ju helt perfekt. Och, ja, så den udvändig, så kom den til ledningen. Og, ja, han tjente sig väldigt pigg, så det var bare at køre frem og komme til ledningen. Så fick han jo selv bestemme. Det är alltid svårt att avgöra på dig hur mycket kraft det är kvar över mål. Hur mycket var det? Det vet man aldrig, men jag är ganska säker på att det fanns en hel del. Den här hästen är väl inte som alla andra hästar? Nej, det är ju en häst som har varit kanonbra i tidigare regi också. Och, fick så lite bekymmer med gaffelband och ja, så skulle vi försöka på vår träning. Och indtil videre är det ju lyckats, men det är klart att vi hoppas han håller. Och då kanske han kan starta på lördagar? Ja, det är jag rätt så övertygad om. Han har ju inte 200 på sig ännu, så det räcker han rätt så långt. Hur annars med dig? Jamen bra, nu skinner solen ju igen, så det är en fin tid vi går i möte, så det ska till Stockholm också, så det ser fint ut. Vad ska bli roligast i Stockholm då? Ja, nu åker jag hem lördag kväll, men det är klart att elitloppet, det är ju fantastiskt att se sådana hästar springa. Ditt bästa elitloppsminne, vilket är det? Nej, jag har ju själv varit med en gång med Atomtest i 2001, tror jag det var, och det är väl det bästa minne jag har omkring elitloppet. Stort grattis, Flemming. Tack. Flemming Jensen, den skickliga danska tränaren, vinner med nummer 8, MT Follow Me. Då ska vi få segerfläring, lopp 7 V5-4 elitfönsterloppet nummer 8. MT Follow Me, tränad och körd av Flemming Jensen. Spelsiffra lopp 7, här ser